Joakim Sandberg. Stort grattis, hur känns det för dig att ha vunnit årets eldsjäl inom cosplay? Det ni gör här och ni gör på många andra ställen, att stå upp för att vara det man vill i tider som dessa, visst är det viktigare än någonsin. Vinnaren för årets språkrör inom cosplay 2017 är Robin Aronsson. Stort grattis! Hur kommer det här att påverka ditt engagemang inom cosplay? Alltså, cosplay-communityt och cosplay-världen och den här hobbyn och har gett mig så himla mycket genom åren, och allt jag vill är att kunna ge tillbaka det lilla jag har att ge. Det här var våra tre vinnare i årets Swedish Cosplay Community Awards. Jag vill välkomna upp på scenen Lena Kjettström Höök och Lotta Lundin. Hejsan, välkomna. Ikväll så välkomnar vi tre deltagare i Nordiska museets tävling Cosplay Hjärta Folktroväsen. Andra pristagaren